Nej, nu kör vi. Tja, Patrik, 25 år. Jag bor i Åkersberga, norr om Stockholm och jag jobbar som snickare. Det är jag som är sommarputte. Jag är som en stor björn. Jag går i ide på vintern och lever för sommaren. Sommaren gillar jag att hänga med mina kompisar. Bara kanske dra en liten spontan resa ut i Europa. Någon stor festival, bara klapsa runt med stövlarna i leran. Och ha en good times. Jag gillar att vara ute i naturen, vandra, fiska, åka skidor och liksom få in den här norrländska luften som alla vi stockholmare borde få. Min drömtjej, hon ska ha sin framtid planerad och liksom vara lojal, trevlig och ärlig mot alla runt omkring henne. Jag är sjukt taggad på att komma in i villan och träffa min framtida tjej så vi kan åka tillbaka till Sverige och bygga vår egna villa.